Avsnitt 65. Adrian och Klaras. Det känns som att vi börjar bli gamla. Nej, alltså seriöst, jag skämtar inte. Vet du, jag fick lite identitetskris häromdagen. Mm. Och började tänka liksom att så här, jag börjar tvåan nu. 05-orna börjar jag ettan. Mm. 06-orna är äldst i grundskolan. Mm. 03-orna är äldst på gymnasierna. Alltså du vet, jag bara så här, jag är ju så här gammal. Alltså nu är ju vi liksom vuxna snart. Det är sjukt. Jag fyller 18 om ett halvår. Då är jag vuxen. Ja, det är sjukt. Men det är så roligt så här. Nu går man liksom, ska jag börja gymnasiet. Mm. Man är alltid så här, coolt för de som är i gymnasiet. Coolt. De är så här gamla. Mm. Sitter man här själv och bara. Man är inte så gammal. Nej. Jag är så liten. Jaha, vad gör vi nu då? Det är så här det känns liksom. Det känns inte så konstigt. Nej. Fast jag älskar gymnasiet mycket mer än grundskolan. Ja. Ja. Så du ska vara glad att det börjas nu. Jag kommer in på rytmen snart. Ja! Så att, och tack är det. Jag tror jag är mer taggad än du. Ja, den går in på rytmen. Ja, men det ska bli kul. Vi ska gå singer-songwriter. Ja, det ska jag. Vi pratar lite om det så. Det gör vi. Veckans musiktips. Ja. Jag sitter här med, förlåt, jag håller på att leka med pennan. Det ska jag inte göra. Kör du först. Jag har ett block här. Så vi har en liten planering. Det brukar vi ha, men jag brukar inte sitta med den i knät. Ja, mitt veckans musiktips är Benjamin Ingrossos låt I min lägenhet. Tycker jag är jättebra. Den handlar om att han inte tycker om att vara ensam i sin lägenhet. Kan jag lägga till en Benjamin Ingrosso där också? En gång i tiden. Hur går den? En gång i tiden. Alltså jag har ju en dålig röst fortfarande. Ja, det har det. Så jag ska ju försöka inte sjunga. Nej, okej. Okay, jag kanske inte skulle fråga dig då. Sjung, Adrian. Sjung nu. Du pressar mig. Ja. Mm. Nej, men ja, det var det. Jag måste säga också. Du släpper ju en låt. Idag. Sjukt. Idag, hörni. Sjukt. Badam, badam har släppts. Badam, badam. Badam, badam. Det låter lite roligt. Det låter lite roligt. Badam, badam. Anledningen att den heter Badam, badam är för att den skulle heta någonting annat. Men du vet, när man är inne i en låtskrivarsession och så ska man gå därifrån. Alltså det sista man orkar tänka ut då är ett namn. Så då brukar man bara... Nej! Va? Det är det första jag gör. Vi brukar bara skriva upp så här, men vad ska vi säga då? Alltså du vet, när man gör en demo så brukar jag bara, men vi döper den till någonting. Och så hade vi sjungit Badam, badam, badam så många gånger i den här låten. Så vi döper den till Badam, badam. Och varför sen... gör du inte titeln först? Titeln först? Jag kanske inte titeln först. Ja, men fast det beror på. Ja. För att du kan alltid liksom skapa utifrån en så här, den här titeln hade varit cool. Hur kan vi få det? Ja, det är sant. Det är sant. För då kan man komma på melodier med den textraden i. Det är sant. Så var det inte i det här fallet. Nej. Utan då blev det att de skrev till mig sen, men ska vi bara döpa den till Badam Badam? Det är typ ganska coolt. Ja. Så döpte vi den till det. Så det heter Badam Badam. Sticker ut. Sticker ut lite, det låter trevligt. Så den måste ni genast kunna lyssna på. Ja. Yeah. Tommy Nilsson körar. Det är coolt. Det är coolt. Det är coolt. Det är coolt. Badadadam, badadadam, bam, bam, badadadam. Ja, ungefär så. Den går lite så. Den går lite så. Ja. Där fick ni höra ett smakprov av den. Ni får helt enkelt gå in på Spotify. Vi lämnar det där. I alla fall, vad var vi? Idag ska vi svara på massa frågor. Vi ska svara på massa frågor idag. Ja. Men innan vi gör det. Alltså du och jag, vi borde göra någon sån här cliffhanger-podd bara. Det enda vi gör är bara så här, vi ska göra det här, men... Först ska vi göra något. Ja, vi brukar göra så lite. Men det jag tänkte först bara fråga dig, vad har hänt sen vi poddade sist? Har du gjort någonting spännande? Jag kommit hem från Marstrand. Marstrand? I västkusten, nära Göteborg. Ja. Det har varit härligt. Härligt. Och nu ska jag iväg till Spanien. Så att, ni hör ju. Ja. Ni hör ju vad lyxigt. Men det ska bli spännande att se hur... Vi har ju då ställe där. Det är därför vi åker dit. Mm. För har du en lägenhet någonstans så måste du ta hand om den också. Så är det ju. Och jag tog faktiskt ett nytt antikroppstest för att se till att jag har dem. Vilket jag har. Ja, just det. När du poddade senaste gången, då hade du tagit det, men du har fått svar. Nu har du fått svar. Jag har fått svar. Du har antikroppar. Jag har antikroppar. Bra. Och mamma och pappa har vaccin. Bra. Och vi följer alla restriktioner. Allt. Gör inget dumt. Nej. Det är många som reser nu.
Ja, man har ju mask på sig. Det är det. Alltså jag skulle säga så här, att åka till Spanien är nästan säkrare. Ja. För där alltså, har så här, man håller inte så mycket Sverige. Restriktioner här i Sverige. Alltså, det är ledsen, men ni kan inte säga... Ni kan inte klaga nu att jag drar till Spanien här när ni själv inte har mask hela tiden. För det har man i Spanien. Så fort du går utanför dörren har du mask. Ja. Där säger liksom det har ju tagits bort här nu i Sverige. Ja. Så vill det är säkrare att åka till Spanien. Coronan och till Spanien. Nej. Ja. Gud vad lyxigt. Ja. Jag har ju varit lite i Mölle i Skåne. Det har sett härligt ut. Det är så underbart härligt. I år är första året jag har känt att jag liksom har typ ett litet vuxet seende på livet. Det känns alltid så. Varje år. Nej, men det gör ju det. Nej, men här, förra året då kommer jag också ihåg och bara, fan, jag är lite vuxen. Nu bara sitter jag här och bara... Alltså jag var ju pytteliten. Typ är jag lite vuxen. Nej, men alltså... Alltså, i vintras till exempel. Jag brukar alltid älska vintern och typ tycka om tanken på vintern mer än sommaren. Men... När det är vinter du vill göra sommar, när det är sommar vill du ha vinter. Ja. Fast jag har liksom inte fått min sol än. Alltså, jag har liksom inte varit ute. Jag har ju jobbat. Ja, just det. Ja. Alltså, jag har ju varit i en källare. Ja. Hur mycket som helst. Med en dålig röst. Jag har inte kunnat sjunga. Vilket har varit... Alltså, du fattar inte hur sjukt tråkigt det är. Jo. Nej. Nej, det fattar jag inte. Nej, det gör det inte. Alltså, jag tänkte bara förstöra. Det går inte ens förklara hur tråkigt det är. För jag älskar att sjunga. Och jag älskar att komma på nya melodier när man skriver text. Jag kan inte göra det, för jag har ingen röst. Nej. Alltså det är lite som att spela piano utan ett piano. Det går inte. Nej, det är ju helt fruktansvärt. Men snart åker du till Spanien och då ska du få uppleva sommaren. Nej, men min röst bli bättre när jag kommer tillbaka. Ja, aha. Nej, men typ i vintras, då tänkte jag liksom att... Jag har aldrig upplevt det förut, att jag saknar ljus. Jag brukar alltid tycka det är lite mysigt med så här tända värmeljus och sånt där. Men jag bara, jag saknar så här ljuset. Och så där. Det är första året jag tänker det. Sen så, nej men så här, solen går ju ner så tidigt och går upp så sent på dagarna. Nej, på vintern. Ja, jag tänkte så i vintern var första året jag tänkte så. Och sen nu på sommaren är första året jag verkligen så här, fattar hur fint Mölle är. Mm. Alltså tidigare år jag har typ så här, tyckt att havet är fint och du vet så där. Men i år är första gången jag bara så här, det är så fint här. Alltså alla hus, allting, det är så fint. Och jag bara känner att jag har ett vuxet sätt att se på saker. Alltså, jag märker att jag är snart 18. Alltså du vet, jag är vuxen och arjan. Gud, när vi började den här podden var jag 15. Hur gammal var jag? 14? Det måste jag ha varit. Jag skulle precis fylla 16. Jag är 16 nu. Alltså, men vänta, va? Eller? Ja, så är det. Jag kommer ihåg, för vi startade precis när jag flyttade. När vi flyttade fyllde jag 16. 14. Du var 15. Mm. Jag fyllde 16 precis i början. Ja. Just det. Ja, hörni. Så. Som sagt, det är sommarlov. Det är sommarlov. Den är liksom not there. Nej. Jag och pappa byggde en sänggavel till mig hemma hos honom. Och jag kunde inte räkna ut någonting i mitt huvud. Alltså så här mått. Ingenting. Jag bara såg på tal om trä. Man var inte slöjd. Slöjd på rytmus, nej. Det kommer man inte i närheten av. Bild? Nej. Inte slöjd, inte bild. Alltså, lite musik. Nu har jag slöjdat klart. Ja, du har slöjdat klart. Liksom, du är helt klar med slöjden. Du är helt klar med hemkunskapen. Du är inte klar med idrotten. Jag måste säga, hemkunskap, nian i coronatider. Det måste ha varit världens sämsta timing. Alltså, vi har ju liksom haft distans. Vi har inte kunnat laga mat. Jag har lagat en gång på terminen. Nej, jag bara får sitta här. Teori. Ja. Kul. Ja. Nej, men vi ska ju då ha idrott i år. Det är jag inte taggad på. Har man inte idrott varje år? Nej, du har idrott ett år. Och på rytmus, det är många skolor som har det första året, vi har det andra året. Då betyder det att jag inte har idrott. Du har inte idrott. Du kommer ha så lyxigt av det. Jag tänkte ju precis säga så här, okej, det är dumt för att liksom, motionerar man inte. Men vad fan, det gör man kanske inte på idrott. Nej, eller jo, det gör de. Jo, för jag har sett tvåorna, de kommer inspringande som har sprungit runt någon jävla sjö liksom. Oh. Men det är mitt på dagen och så ska man, du vet, in, man har fixat sig men du är helt svettig nu så nu måste du in och så kommer resten av dagen vara förstörd för att du är liksom ful nu. Så att, ja. Så, då fick jag ut det. Jag har inte tagit på idrotten, det är aldrig riktigt varit mitt ämne så att säga. Men jag gick alltså, ut med idrott. Det är sjukt. I nian. Det måste vi ändå gärna prata. Ja, men du känns ändå lite mer idrottig.
Eller? Ja, ja. Ja. Du känns som att du kan spela fotboll. På tal om idrott, liksom. Ja. Jag spelade, jag och min lillebror, vi gick till så här IP liksom. Där man, så här, och då spelade vi fotboll och basket. Alltså, jag ska träna upp Tom nu så han blir hur bra som helst. För han har potential. Han har potential. Fast det gör ju Vincent också. Han kanske blir en sån här riktig... Ja, men Tom har ju precis börjat på fotboll. Ja. Men det var men då roligt. Tom är ju den yngsta. Ja. Ja, förlåt. Jag men den äldsta har varit på kollo nu. Fotbolls? Nej, det är bara vanligt kollo. Vanligt kollo. Alltså han var ju på kollo, sen kom han hem och sen tog han på kollo. Men? Och jag var ju i Marstrand så jag, alltså, jag har inte sett honom på hur länge som helst. Men gud. Jag bara kollar på min klocka. Ja, klockan. Ska... Det var någon timme sen nu. Nej, men... På tal om... Men jo, det jag tänkte säga, idrottslärare. Vad gör de på dagarna om de har en klass? Hur ofta har ni idrott på vecka? Jag kan tänka mig att det inte bara alltså, så att idrottsläraren jobbar på flera olika skolor kanske. Skulle jag kunna tänka mig. Eller så har de så här sjukt härligt liv, får bästa. De bara sitter och dricker kaffe. Lönen, dricker kaffe en lektion timme här och där liksom. Det enda yrket jag skulle kunna tänka mig i så fall. Eller nej, enda anledningen att jag skulle kunna tänka mig det yrket. Jaha, att ta alltså, pauser. Ja men alltså ifall det var så lätt. Aha. Du behöver bara stå där och säga att folk springer. Är det alla gymnasium som inte har idrotts... Ja, tror det. Alltså vet du, jag vet inte. Egentligen. Jag tror att idrott är obligatoriskt. Jag vet inte om det är det på yrkeslinjer. Men estet är ju högskoleförberedande. Och då behöver man tydligen idrott. Men, jag ska inte klaga på det. Hur länge har vi pratat nu? Halva podden? Innan vi har börjat fråga. I alla fall, som sagt, frågor. Ja. Frågor. Ska jag börja? Kör. Jag har en fråga. Jag kan den i huvudet. Faktiskt. Den handlar om dig. Det var en fråga om du är nervös inför att börja på gymnasiet. För den här personen var nervös. Hon skulle också börja gymnasiet nu. Och hon hade börjat bli nervös. Så undrar om du var nervös. Nej. Jo, ja. Nej, inte än. Jag vet att jag kommer bli det. Mest för att bara att jag... Jag vet ju att man kan ha det dåligt i skolan eftersom att jag själv haft det. Och man vill ju gärna ha det bra i skolan. Mm. Så man... Och jag vet ju inte vem jag hamnar med. Liksom. Mm. Mm. Så det är väl lite det man är rädd för. Men förhoppningsvis blir det bra. Ja. Mm. Alltså jag kommer ihåg... Jag, i början av sommaren förra året, då var jag inte alls nervös. Så då var jag jättetaggad på gymnasiet. Sen så ju närmare och närmare man kom skolstarten så började jag... Alltså jag hade inte ens tänkt på att jag skulle så här behöva prata med nya människor och allt det där. Det kom jag på så här sen och bara, typ i augusti kom jag på att bara, det här kommer bli jättenervöst. Alltså jag kommer stå att man kommer in, känner ingen. Alltså jag kommer inte ens ihåg. Alltså nu, jag bytte skola i åttan men jag kommer ändå inte ihåg var det första dagen. Jag kommer inte ens ihåg. Sa man hej till alla? Ja men det måste man ha gjort. Ja alltså min klass är ganska stor. Vi är typ 34 personer kanske. Jag sa inte hit till alla. Vi satt oss i någon liten ring. För vi hade någon lektion. Alltså, första skolan, Adrian, den var så lång. Jag tror vi började 9, sluta 4. Det var en sån lång dag. Och det var bara så här långa lektioner. Där man skulle så här lära känna varandra. Och ha, typ, det kom in och så här, elevkommittén skulle prata. Och rektorn. Alltså, det var massa sånt. Bara. Alltså, jag vet inte ens vad jag ska säga. Det och då kommer jag ihåg, det var någon lektion där man hade möjligheten att bara prata med folk. Alltså man det hade någon så här, 2 timmar bara där man vi fikade, pysslade och pratade med varandra. Jättemysigt. Ja, vi pysslade. Jag gjorde en sån ful liten skulptur. Men det sa att man inte hade slöjd och sånt. Nej, men det fick man göra på här. Det här var ingen första dagen. Ja, första dagen. Det här kommer du sippa. Men tänk om jag jobbar den dagen. Ja, men det får du inte göra. Nej, men det är nog lugnt. Det är kanske lugnt. Ändå bra att vara där första dagen. En av mina nuvarande bästa vänner i skolan, hon var med första dagen. Sen opererade hon sig andra dagen och var inte där på typ 2 veckor. Mm. Och det gick jättebra för henne också. Men, så du var jag vet att vi ska ställa frågor. Vi tar någon fråga sen. men det här är en fråga. Ja, exakt. Och jag tycker det är bara lite intressant. Ja. Hur fungerar det?
Kan man, alltså hur, kan, man kan ju byta gymnasium. Mm. Hur fungerar det? Och jag vet inte, jag tror man pratar med lärare, nej, alltså rektorer och så. Jag menar liksom så här, så att, nu bara hittar vi på Östra Real. Säg att jag inte kommer in på Östra Real. Jag har inte sökt till Östra Real. Men säg att jag inte skulle göra det. Kan jag gå en vecka i min skit, alltså någon skitskola och sen bara söka in, känna rektorn? Ja, och sen ja, är det jättemånga som inte har kommit in och du bara smiter vägen där. Nej, alltså du måste ju ställa dig i kö då. Ah. Jag menar, det är jättemånga som står i kö till Rytmus än idag. I, alltså i min årskurs, eller till min årskurs liksom. Så att det, och du vet, folk vill byta klasser hit och dit, och då måste man också ställa sig i kö till den klassen. Även om det är samma skola. Så jag tror det är samma sak med gymnasien. Du måste, du ställs i kö. Och ifall det folk byter skola på Östra Real då, eller byter klass hit och dit, du vet, det folk slutar. Det lär ju vara köer på alla skolor. Ja. Om det inte, du vet, där det finns platser över, det finns det på vissa linjer och skolor. Det är att folk inte vill gå. Alltså, varför är jag så elak då? Jag har en sån elak stämning. Måste sluta med det. Levt livet på Mölle. Ja, nu är jag bara elak och säger att skolor är dåliga hit och dit. Alla skolor är jättebra. Alla skolor är jättebra. Sökt allt. Sökt allt. Varenda skolan är tillhör över. Ställer kö till allting. Yes. Så ifall ni väljer att byta, då har ni hur mycket då har ni platserna. Ja, så, men jag tror att det bästa är bara så här, prata med rektorn. Ja. Underbara Lasse på Rytmus. Han kan nog lösa det åt dig, tror jag. Om du nu är absolut ska jag prata inte med Lasse eller ska jag prata med... Du ska nog prata med både Birgitta Lasse... på Östra Real. Både Lasse och Birgitta. Både Lasse och Birgitta. Så de känner säkert varandra, du vet, rektorer. Tänk om Östra Reals rektor heter Birgitta. Ja, det måste jag bara... nästan söka upp sen. Östra Reals rektor. Nej, men alltså, ja, så tror jag det går till. Då har vi bara, alltså bara, då har vi extra planen liksom redo. Ja, i alla fall. Fråga, ska vi ta en... fråga två nu. Fråga två. Den här kan vi ta. Har ni sett nya serien på Netflix, Young Royals? Nej, det har jag inte. Har du? Jag har gjort det. Du har gjort det? Ja. Jag vill se. För att Edvin Ryding, din kompis, han är med. Och det jag tycker är kul att den är svensk, serien. Det är som en ny... Vad heter den serien? Snabba Cash? Nej. Största Valt? Största Valt. En ny Största Valt. Så det måste jag se. Jag har sett det. Jag tycker det var sjukt bra. Och jag är otroligt glad för Edvin. För jag vet att han har varit fett pepp på den här. Liksom. För vi snackade liksom... Det lät som någon rang. Ringde. Fortsätt. Vi snackade liksom... När vi båda skulle börja filma förra hösten. Jag skulle filma Bert och han skulle göra Netflix. Så jag vet liksom, och sen vi träffades liksom två månader sen också och snackade om det liksom. Nu är han ute. Nu har han ett fullspäckat schema. Ja, det fattar jag. Så att, men det är sjukt kul för honom liksom. Och alla inblandade. Jag känner ju Malte också som spelar en annan huvudkaraktär. Jag tycker det är kul för jag, när jag var yngre var jag ju en riktig fooer. Så, och jag, min favorit var Omar. Så det är ju roligt att han är med också. Ja, men det var bra av alla. Och att, en bra produktion, verkar det som. Liksom. Och så, och att de fick till det liksom, i corona. Jag vet att Netflix har varit väldigt strikt och planerade kring det. Så. Men ja, så där är väl vårt utvecklade svar på det. Gud vad fint. Så in och kolla på det. In och kolla på det. Vi ska också göra. Ska vi hinna min sista? Ja. Vi kan ta en enkel humorrösten. Hur mår rösten, Adrian? Den mår bättre. Den mår bättre. Den är på bättringsvägen, kan man väl säga. Jag försöker ta det lite lugnt och inte använda rösten så mycket. Nej, har du bubblat i dina fondationsrör? Det har jag. Bra. Men, och jag åkte faktiskt till en doktor och kollade min röst. Det var some serious problem, but I have some medicine that I go on to take it away. You got international, yes. And when you talk about the voice, the medicine. It is English. No. men vänta, vad då för problem? Nej, men jag hade någon bakterie, någonting. Mm. Eller nej, kanske inte. Nej. Någonting. Inflammation?
i struphuvudet typ. Ja. Så jag var helt rött liksom. Och så. Men jag tar sån här... Vad är det? Är det antibiotika? Tror du? Ja. Jag vet. Vad bra du har koll. Ja, jag vet inte. Men i alla fall, det går bra. Det blir bättre och bättre. Ja, men det är så, man kan få det i axeln också, du vet. Här. Inflammation i axeln och sånt. Mm. Det är inte. Du har ingen aning. Jag vet inte. Men det är på bättre väg i alla fall. Mm. Bra. Och allt är toppen. Vad bra. Nej, det är inte. Det är inte helt toppen. Men... jag lider för att jag inte kan använda röst. Jag saknar verkligen att sjunga. Du har ju verkligen blivit bättre. Ja, det har du. Alltså, det var ju, du kunde inte prata förra podden. Ja. Nu har vi i alla fall en konversation. Liksom. Nu kan vi i alla fall prata. Det är inte en monolog längre, utan det är en så kallad dialog. Du behövde ta hand om allt. Jag behövde ta hand om allt. Jag tyckte det gick ganska bra. Kanske fundera på... Ska jag vara tyst? Starta podd själv. Köra varannan podd så här. Ha det väldigt tyst. Ja, ibland sitter man helt tyst och ibland... Ja. I alla fall, det var väl våra frågor. Jag tänker att vi... Vi tar fler. Vi pratade väldigt länge idag innan frågorna. Vi ska ta lite mer frågor i nästkommande podd. Nästkommande podd. So, keep up. Yes, and listen to our podcast. Keep up with the Kardashians. Keep up with the Marquise and Armstrongs. Armstrongs. Fast inte flera Armstrongs. Nej, men det låter coolare. I alla fall. Så, ja men det var avsnitt 65. Oh. Nu har jag sån koll på det, för att jag har skrivit upp att det är 65. Herregud. Yes, nej men hörni... Jag måste säga, det här vattnet var gott. Alltså, du har inte ens rört ditt vatten. Jag klunkade faktiskt lite innan vi körde. Kände att jag behövde återfukta mina stämband. Men vad bra att det var gott. Ja, okej. Okay, i alla fall. Jag heter Adam Marquise på Instagram, Spotify, YouTube och Adam_Marquise på Snapchat och TikTok. Och du heter? Klara.Almström på Instagram. Klara.stopp. Jag sa fel. Klara.Almström på TikTok, Klara.mp3 på Instagram och Klara med stora bokstäver på Spotify. Och glöm inte nu att gå in och lyssna, för jag har släppt en låt idag på min Spotify som heter Badam Badam. Och den får ni inte glömma att lyssna på. Ha det bra. Och våra podd. Jag tänkte precis, nu blir det lite stel. Ja. Men om du håller kvar vinkeln så säger jag att podden finns på Acast, YouTube, Spotify och iTunes. Hejdå.